köra med Gorkan. Han är bara inne i match, så vi kan bara vänta lite innan han kör. Vad tycker du om nya gamenet? Det är nice. Va, det är nice. Men det är kostning på jag. Bästa. Jag bara, det är bara sant vad det är. Jättesant. Men jag tror inte den är... Jag tycker om ni har spelat in den. Jag vet inte om den är kvar, den här gamen. De bara släppte ju bara den. Och den här gången har de släppt boll! Så jävla bra! Det är skitbra att de har tillbaka ett boll. Alla kommer typ döda på några minuter. Han Gurkan också en YouTube-kanal. Så vad heter, du heter Gurkan bara, Tio. Gurkan bara. Men är det konstigt att få en YouTube-kanal? Va? Jag hade haft en YouTube-kanal. Jag har haft den, men den var väldigt dålig tycker jag. Jag tänkte en video bara när jag fotar videos. Alltså ingen mer när jag visar mig själv. Jag tror hon bara pratar när jag kör solo. När jag kör... Men jag kommer inte bara... Hej, idag så kommer jag dricka O'boy med vatten. Som din kompis Vadå? Gjorde. Mm. Va? Och här är hans skin. Så... Fast han som. Han är sånt. Vad är det här? Vad är det här? Åh jävlar! Kolla hur mycket skamma. Det är såhär noll. Så är det konstigt. Om ni hade mig så heter jag Tio Morot. Och om ni hade Gurkan så heter jag IT Gurkan. Tror man att jag håller på med YouTube? Vad är det då? Alltså, alla tror bara, han har hållit på med YouTube. Han kommer att, nej. Han har inte på med YouTube. Nej. Ja, på sådana här retrobot. Ja. Det är liksom såhär, visitors verkligen. Okej. Jag tror man hör det, hoppas jag. Alltså, jag fick bett, för jag... Man får ju pengar när man gör det. Så ja, sen kör vi, vad ska vi köra? Sen kör jag kreativ eller så kör du lite. Kör lite där duo. Vi kör bara duo. Vi kör det här gamen. Det är bästa gamen vi vet. Jag ska bara kolla. Ja, här är mina skins. Det bästa skinnet och lätt och string. Gurkan också en kanal. Jag har redan sagt det, jag får säga två gånger. Ja, jag tänker ha en kanal. För jag gillar att ha kanaler. För jag fattar att ibland så har jag sådana här kanaler bara. Kolla, nu säger jag typ så här. Kolla YouTube. Hej, jag sa fel. Vi gör om hela videon. Hej, välkomna till den. Jag om hela igen, såhär om igen. Så Jocke gjorde hon bara hej välkomna bara. Och jag bara om, så jättekom. Men vad tycker du om YouTube? Vad tycker du om YouTube? Vad tycker du om YouTube? Det är en video, jag har redan gjort en video. Men den är i kassan. Men vi pratar om, vad tycker med YouTube. Men jag ser att jag gillar med YouTube. Kolla här. När man gör då fel på YouTube, då säger de ingenting man ska göra. Eller man säger, oj, det är så fel. De bara, videon bara upptar, borta. Bara, vad gjorde jag för fel? Bara, fick jag bara kontakta YouTube, men de svarar ingenting. Bara, ditt och datum, men man fattar ingenting.
Jag tror jag körde med en youtuber. Du vet att han, youtube, hans visar. Jag måste också säga skitmycket. Va? Mm, vad heter det? Göra. Ja! Ja! Jag blir varsin då. Vad ska man skriva i kommentarerna? De ska skriva. Men varför ska du skriva någonting i kommentarerna? Det blir roligt. Okej. Vad ska man skriva? Jag vet. De ska säga gurko! Varför? Jag sa att du ska skriva någonting. Glöm inte. Ja, just det. Det har jag glömt. Gurkan, nu ska du säga till dem vad de ska göra. Okej, vad ska du säga? Ni ska prenumerera på min YouTube. Nej, lyssna på mig. Nej, det ska ni inte göra. Jag ska göra, ni kan göra. Exakt. De ska inte prenumerera på det. Jo, då ska jag visst. Jag bestämmer inte över vad ni ska göra, men om ni vill så ska den inte vara grön. Den ska vara grå. Det ska den vara, inte grå. Enligt... Ja. Gurkan. Boom. Ja! Bra. Jag vet inte vad jag ska göra på videorna. Jag tänkte klippa en video imorgon. Jaha, där är jag. Jag var bara av på det här. Ja, men det är det. Det är konstiga. Kolla, när jag går in match, då livar jag. När jag går in i creative, då livar jag inte. Det är om du går in på ditt drag Instagram så kommer du automatiskt liva. Men du kör kreativ istället. Vi kör 100 defra. Let's go! En 100 defra bara. Han bara. Vi kör en defra. Men vilken defra ska vi köra? Vi kör världens sämsta defrand. Ja, vi kör världens sämsta defrand. Eller lättaste defrand i världen. Kan du kolla efter den om det finns någon? Den svåraste. Nej. Vadå? Det är typ fåglar som kommer att attackera folk bara helt random bara. Du ska dö! Fåglar? Ja, de bara attackerar. De attackerar bara folk på gatan och bara. Du ska dö! Du ska dö! Okej. På nyheten så i alla fall bara. De har random bara
jättekonstig. Vi kör kreativ. Okej. Okay. Okej. Okay. Yes. Okej. Okay. Nu kör vi. Nu ska vi köra proppan. Okej. Vi kör min proppan. Ja! Vill jag öppna själv? Jag har inte så jättelång video då, för jag vill inte min video ska bli så här jättelång då. 3 minuter video. Så kan vi bara. Okej, okay, då vad är det vi ska köra? Vi kör din. Min datorn. Ja, för att du på mig om ni vill ha den här som kod. Nu vet jag inte om man gör det som kod. Men jag bara subba på mig. Ändå. Gurka, vi är två youtuber. Vi är två stycken youtuber. Eller hur? Det är förresten, hur många subs har du? 0. Ja, ring att du vill subba på mig. Tråkigt. Nej, jag vill... Yes! Nej. Är det den? Snälla, det är den. Snälla, gurkan. Det är den, snälla. Vad ska man göra? Kan du bara starta gamet? När du gör ditt intro så kommer jag starta gamet. Vänta lite. Jag startar video, men jag startar om videon då. Jag tror att det ska vara färdigt. Nej. Vänta.